Ja, det är måndagen den 14 juni 2021. Och idag blir det tufft. Vi får se om jag klarar det. Ja, det är en lång, lång väg. Klockan är ju nu 8:50. Jag lämnar här där jag ligger till natt. Grimslöv. Och lite svalare i luften och det blåser. Lite smådogregn. Skulle inte komma några mängder, men man vet inte. Värst är väl blåsten i så fall. För att gåta ner den här sträckan något så kör jag ju den här vägen från Visslarna till Ljungby. Spikrak väg mer eller mindre i 3 mil. Ja, just det. Det berömda torget i Ljungby. Nu ska vi se damasleden. Se om vi kan hitta den här. Ja, titta. Titta, titta. Nu får vi följa den skylten. Ljungby gamla torg. Fint som fan. Jäkla fint. Nu är jag på Barnmansleden i alla fall. Vi kan köra den här bit. Här har vi Ljungby. Ja, det är rätt stort. Det är faktiskt en stad. Fast det är en by. Allas barnvall i alla fall. Ja, det var Ljungby det. Nu är jag på väg västerut här mot Skönbollmen. Karlshamn, Visslanda, det är ju en typ av järnväg. Och sen var det ju Visslanda-Bollmen. Och igen järnväg som man band ihop där och sen då är det Bollmen Halmstad. Så det är ju egentligen 3 järnvägsbitar som är ihopbundna där. Som där bildar den här banvallsleden. Men de cyklar inte ut med banvallen hela vägen för att den finns ju inte kvar överallt. Eller jämväxt. Så det här är något som heter Sagobygden. Ljungbytrakten här kallas Sagobygden. De har satt ut sådana här skåp lite överallt, så här på denna vägen. Det som berättar en historia då om någonting. Vi kan ju titta här. Där är ett skåp. Vi kan ju se vad det står. Vi öppnar det. Kopierade. Så kan vi kolla det sen på fotot. Det är kul när man bevarar sig. Vi får se här sen på bilden. Jag ser inte den här. Angelstad, det låter något det. Änglarnas stad. Los Angeles. Ja, där är vi vid Bollmen. Eller samhället Bollmen, det är egentligen en gammal station. Ligger alldeles ut med Bollmen. Här ska ju barnvallsleden gå. Jag tror att de har slopat den. Det är det här. Här har vi på en Bollmen där. Så transporterar man ju, det är ungefär som Immelen, det har också en station. Det är ungefär samma här, man använder sjön, den är jävligt stor denna sjön. Så den transporterar man nog mycket på. Det skulle jag tro. Så det gick ju järnvägstrafiken hit. Ja,
ser ni sjön Bolmen. Södra änden av sjön Bolmen här. Jag tror det är nästan en av Sveriges 10 största sjöar. En bra väg. Det är det här som heter Pekspåret, tror jag. Jaha, det är fint. Jag tror att de har fyllat ut här. Det är nog innaturligt detta. På järnvägen alltså. Ett höjd på bron också för att kunna komma under med båtarna naturligtvis. Det kan till och med gamla bron som var på början här. Lidhult! Fantastiskt. Jag tänkte att jag skulle äta här på något sätt. Rättare sagt, du måste få. Åh, det är ju Lidhult station, mina vänner. Se vad det står där på. Rymdmänniska. Järnvägen också har en gått här. Ja, den också har. Detta som är Älmås, mina vänner, ligger på 192 meter. Det kan vara nästan 200. Den är uppe på toppen. Det ligger ju fint där jag gör. Ja, så lite fan vad det är, om det är Halland eller Småland. Det kan vara i Halland. Det var rätt troligt. Här tror jag nog att det är en bit som är rätt trevlig. Sista biten här nu. Ner till Simlångsdalen. Typiskt stationssamhälle. Fint hus det. Ser lite ur ut. Nästan har vi en till. Står det här. Det är det här. Ja, här är ju Simlångdalen. Ser du. Riktigt fint här. Simlången heter ju det. Det var synd att missa det. Väldigt fint. Så är det. Ja, det var ju för jävla fint. Så är det nu igen. Så är det igen. Upprepar mig hela tiden. Det var jävla fint.
skjut där. Välkommen till Hule. Ja. Det kan jag inte simlogen. Jo, det är det. Det är en sån här lång sjö. Jag vill lära mig att den heter Lången. Så jag har kanske 4 mil till. Eller 4,5, så det blir kanske 16 mil kanske. Ja, det har ju aldrig åkat utan elcykel, det ska jag säga. Icke. Nej, jag är förbannat glad för att jag skaffade. Alltså, jag har inte kunnat göra sådana här trevliga cykelfärd. Som jag gjorde förr när jag var yngre. Där var det inga problem, men jag menar att det är med slagare, helt klart. Här står en massa roliga grejer. Simlångsdagen. Ja, dalen står. Simlångsdalen station byggdes 1904-1905. Tidigare hade bara funnits en hållplats kallad Briared. Nu byggs också en bostad för platsvakten. Bla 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 bla. Ja, sen i natt så ska jag ju då ligga i Laholm, ja. Och sen ska jag ligga där nästa natt också. Så imorgon hade jag ju tänkt att köra ut på Bjärhalvön. Nu har ju landskapet ändrat sig som nu har kommit ut för det halländska kustlandet. Lämnat skobygderna. Ja, jag vill köra ett litet ärevarv i Laholm där nere vid ån. Ja, där ser man ju Laholm, mina vänner. Fina vattentornet där. Pärlan. Det är här vi lagar igen. Det var ju så vi överlagar med. Uppe i Ljungby, ja. 150 meter höger upp. Det var det här. Rätt många kraftverk till. Det ser ut att vara mycket vatten i ån. Ah.